Ahoj, pane. Mat. Mat? Nej. Du ska få mat. Du ska också få mat. Sitt. Men. Och det är min hund här. Nu ska jag lägga det. Sitt. Hej. Vad har jag redan fått mat? Dans. En av mina hundar har dött. Blixten dog. Ska bara ge en till köttbit. Vad hände där? En till. Jag tycker på boken vad man kan göra. Funkar inget. Händer inget. Mindre kol. Mindre eld. Nej. Just det. Jag ska försöka göra så någonting händer. Kanske jag kan elda den här. Som den byggdes av. Samma som är i sig själv.
Minecraft. Whippity bee, wee whippity bee. Whippity bee, wee whippity bee. Wee whippity bee, whippity bee. Det är ju på hålet blir borta. Det har hänt så massa farliga grejer. Vet du hur jag kom ut på flytande ön? På grund för att jag ville hitta en entdrake. Men det verkar vara så tråkigt att jag måste av havet och bort från landet. Så då bestämde jag mig för att pausa. Så hände det här. Så bara... Så bara nej. Vad såg du något? En jättestor ö! Lava. Här måste vi bygga lite. Funkar det inte? Funkar. Okay. Så där brukar det hända ibland på riktigt. Nu gick den där korten sönder.